och upp på insidan. Och sen så var han inte riktigt med. Åkte lite, jag vet inte om det inte gick i det hittet, men att skulle nog vilja att han har provat lite längre ut i ingångarna. Han åkte väldigt stereotypt där inne i krampen. Det kan ju ha varit att det inte gick, känna att det funkade bättre än så att bara åka där. Men det var väl det man... Han låg ju ändå bara trea. Han kunde inte, kunde inte få mer än... Det var ett 5-1 läge. Det var han... Man kunde prova någon nytta fall. 8 poäng upp i matchen alltså för Västervik. Plus 6 i kampen om SM-guldet. Vi tittar lite grann på mötet här tidigare. När det blev oavgjort. Efter 2 körda hit stod det 9-3 till hemmalaget. Så att det är bara 2 poängs skillnad. Det skulle innebära samma förlopp här. Då har vi ju 9-47 idag. Och det vet ju alla vad det innebär vid det här laget. Nämligen omkörning. Och det ska ju bli ohyggligt spännande att följa fortsättningen på det här. Viktigt för VMS Elit nu att komma tillbaka hyfsat och göra något vettigt. Jag vet att Lee Richardson som ska åka nu, hans mekaniker var orolig för det här med regn. Var han orolig för regnet? Ja. Ja, jag vet inte hur han är, Richardson. Det är lite, vissa förare har ju alltid svårare än andra att ta regnet för att det är lite mental bitar. Men nu är det inte det här, det är inget blött. Nu är det bara lite tjockt och gropigt, så att det, och det har de sett killarna, så att det gäller bara att de har... nu kan vi börja prata om det här setupen, inställningen på cykeln igen. Och ja, tyvärr, det är många förare som inte vågar då lägga på ett större drev eller göra större munstycke eller ställa upp tändningarna så att den blir lite, kanske lite, framförallt större drev, lite långsammare men starkare. Det kommer räcka med fart gott nog ändå. Det är bättre att snällköra, och missar man start så kan man ändå åka om. Alldeles strax ska vi släppa iväg det tredje hitet med Nils Christian Iversen på innebanan. Hjälten från igår i Västervik. Rejält magsjuk dagarna innan och hade legat med dropp innan han kom till start igår. Idag sägs han ju må en aning bättre. Här har vi honom i bild. Och visst är det hemmafararna som tar första och andra plats, men Richardson klämmer sig in på andra platsen. Det är viktigt för VMS att han gör det. Sist just nu Wislav Jagus. Det är Iversen. Iversen som har träffen före Richardson och Ullamäck just nu. Jagus alltså avhängd på sista plats och Ullamäck ser ut att ha Richardson inom jakthåll. Ja, ja. Par meter, han behöver komma. Vi får börja Jagus kamma i kapp lite grann också bakifrån på Ullamäck. Nu redan nu går åka alla spåren. Nils Christian Iversen, vilken förare. Med de förberedelserna inför de här 2 matcherna så måste man imponeras över danskens sätt att köra i det här hitet. Ja, han var ju redan förra året tycker jag, när jag tror ett utropstecken. Han har blommat ut i år och sommar åker. Iversen vinner för Richardson och Ullamäck. De tar ytterligare 2 poäng här nu, hemmalaget Västervik som vinner hitet med 4-2. Nu 8 poäng upp i kampen om bucklan och 10 poäng upp. Just det, 14-6 blev det, just det. Totalt 14-4 är det och 10 poäng upp. Ja, så ska det vara. 14-4, 10 poäng upp. Nytt banrekord igen, Bosse. Ja, tangerat banrekord. Tangerade Björne, 2 danskar i Sam Västervik, hemmalaget. Ja, det går riktigt fort här. Och då ska man ju självklart förstå det. Han åker så fort. Det är inte så svårt, lätt för Lidikasson att åka honom bakifrån. Nej, verkligen inte. Och vilken fördel man har av att ligga där längst fram också förstås i det här väglaget som råder just nu. Nästa hit ser jag direkt fram emot när jag sitter och kollar i pappen här. Rune Holta mot Thomas Gollob. Och sen får vi se om Aspegren får köra eller om man stoppar in Jonasson igen här nu. Som ersätter då för Aspegren. Vi ska återkomma till det om en liten stund. Peter Ljung kör ju tillsammans med Gollob Holta då. Och just nu då Aspegren, men vi tror att det kan bli Jonasson igen här. Det har ryktats om det att Jonasson ska få åka de flesta hiten. Vi får väl se. Alldeles strax kommer vi få besked om det. Ja, vilken start. Vilken start de har gjort Västervik på matchen. 14-4. Otroligt imponerande så här i matchinledningen. Och med allt det här regnet innan alla förberedelser som har blivit störda så imponerar ju Västervik mest. Helt klart. Nils Christian Iversen. A new track record.
Yeah, I mean, the track's very heavy out there, so it's a big advantage if you make the gate out there, so I just went for it and then leg back and full gas. The best possible start for you. Yeah, it was good. I mean, gate one is a big advantage as well, and but the main thing is if you can gate out there, you can definitely win some races. Is it possible to be first in the first corner from all the tracks? I mean, as the track moves on and the meeting moves on, I think it would be better to go from the outside gates. But now in the beginning of the meeting, with there's so much dirt on the inside, it's for sure it's best to go from the inside. Nils Christian Iversen berättade det för oss, och Nils Christian Iversen var jättenöjd han också förstås. Det är tungt där ute, sa han. Ja, det är tungt, men det går fort. Ja, det går väldigt fort. Han sa att ju längre tävlingen går så kommer det att kunna åka fort ifrån alla spåren här. Men i början här så är det ju bäst att vara på innebanorna, och på innebanan finns i det här hittet. Rune Holta, utanför sig Thomas Gollob. Jonasson ersätter Aspegren som vi var inne på, och Peter Ljung på ytterbanan. Kanonstart av Holta som är tuff mot Gollob i första böj. Titta på Ljung som smiter upp på andra platsen. Och Jonasson är väl sist i hittet, ja visst är han det. Gollob kommer tillbaka nu, men det är Holta som har täten. Holta var brysk på Gollob där. Ja, han gjorde lika som Bjarne Pedersen gjorde. Han var ingen schysst. Det var axel mot axel, lite tryckare. Gollob åkte ut, långt ut, förlorade mycket fart där. Men nu är han på G igen. Klar ledning för Rune Holta. Vi ska se om det blir nytt tangerat banrekord. Det kanske är ännu bättre när Holta har kört färdigt här. För fort går det för honom i täten. Gollob försöker hänga på. Ljung på tredje platsen och Jonasson sist. Ja, Jonasson hade lite chans där första smyn när Gollob var långt ut. Men han var nästan uppe och kittlade lite grann på Gollob. Men det räckte inte till, och nu är han ju klart distanserad. Holta vinner hittet före Thomas Gollob och Peter Ljung. Det körs 3-3 i det här hittet därmed. Oförändrat då, 10 poängs ledning för Västervik och plus 8 i kampen om bucklan som står här på inneplan. Seger eller SM-bucklan, 17-7 då efter 4 körda hit. Det är lite följa John här i de här, de här inledande hiten, ska jag säga. Ja, men nu i det här hiten så tyckte jag att Gollob gjort det ruskigt bra. Första svängen var långt, långt ut, fick vända tillbaka. Holta hade ju redan 15 meter ute i första sväng, men Löfven och på Gollob hade han ännu mera. Gollob körde kapp där. Jag tyckte han såg, jag tror han gillar den här typen av banan. Men Holta går i bräschen där för sitt Vetlanda genom att ta kvällens första heatseger för Vetlanda. Och vi får se då om det kommer att bli signifikativt för resten utav tävlingen. Nu ska vi höra med Rune själv hur han upplevde det här hitet. Rune, det gick ju skapligt. Tuff kamp där, men fair kamp som vi ser det med Gollob i första sväng. Ja, det är alltså. Jag kör ju alltid fair, gör inte det? Jo. Ja, det är klart. När man först får strålan så är den hard och den är tung, så man stoppar upp flera meter. Så det gäller att ta starten här idag. Ja, det är så otroligt viktigt att vara först in, och det syntes verkligen på det att det var full satsningen där. Ja, alltså hade han kommit för mig så hade jag nog inte klart att åka förbi, så det gäller att ta starten, speciellt i början av tävlingen här nu. Det blir nog kanske bättre lite ut i tävlingen när det gäller omkörningen. Ni har fått en dålig start på det annars, 10 poängs underläge direkt här. Vad säger du om det? Nej, det var många hit igen, så vi får kämpa på och jobba vidare. Säger alltså Rune Holta nerifrån depån efter att ha vunnit det fjärde hitet här för aftonen. Skönt att se de uppspärrade ögonen på förarna i de här reprisbilderna nu när de kommer in i början. Det är verkligen så här att de har järnkoll på vad de håller på med.
koncentrationen, alltså det är blicken framåt, alltså det är ju det handlar om. Ha blicken på rätt ställe och vara koncentrerad. Det är, här ser vi en man som håller på att koncentrera sig och ladda. Det är som Alkebring var inne på, det domarna, att det här är ju motorsportens 100-meterslopp. Visst har man drag racing också, men det här, men det är extremt mycket adrenalin. Man måste ha tänt från första startögonblicket till målgång. Även oavsett om man tycker att ibland att det är 10 meters ledning. Här idag när det är så bra bett i banan, hugger det till, du kommer fara ut kanske en 10 meter och du får rädda dig från staketet, du måste ställa upp lite grann. Alla tre kan vara passerade. Patrik Olsson är lagledare i hemmalaget Västervik. Vilken start ni har gjort! Ja, helt underbart. Det är härligt att se. Men de går ut med rätt inställning och det går åt att hålla i styrigt och gasa på. Ja, det har de verkligen gjort. Ja, två stycken banrekord av dina danskar där, även om det andra var tangerat så att säga. Det går fort för dem. Ja, det gör det. Men vi intalar att vi ska hålla i här nu och inte fega in i kurvorna. Va? Full gas. Du har ju naturligtvis en plan här, en poängplan framför dig, hur du tror att titeln ska sluta och så vidare. Är du överraskad eller är det ungefär som du väntat? Nej, det går lite bättre än förväntat, gör det, men det vänder fort här, va? Det kan det göra. Vi ledde med 8 poäng i Vetlanda och förlorade. Det gjorde ni och det kommer du ihåg förstås i en sån här viktig match. Hur tror du att det kommer att sluta? Ja, det blir tufft in i det sista hitet. Det svänger fort, de är starka på slutet, va? Så det går åt att knipa så mycket poäng som möjligt i början. Vad tycker grabbarna om banan? Nej, de stortrivs. Det är inga problem. Det är jättefint, tycker jag. Visst, det är lite tufft att säga börja, men det blir bättre och bättre. Det är inte så det ska vara? Jo. Ja, det är bra det. Ja. Tack. Patrik Olsson säger det till oss. Lagledare hos Västervik. Tufft och hårt ska det vara, det håller vi med om. Ja, definitivt. Alltså, titta här lite grann tillbaka på årets grundseriematch då. Där Västervik tog emot VMS Elite och vann med 48-48. Och efter motsvarande antal hit, 4 hit, och så stod det 15-9 och nu är det 17-7. Så att, det är fortfarande de där 2 poängen. Ja, det är 2 poäng. Liksom, när det nu är 4, men liksom, det är ju ingenting mot det där. Om de ligger under så här mycket efter hit 6 kan man toppa. Går den hem, ja, då är plötsligt kan det vara en, halva ledningen var uppäten. Man kommer förmodligen, ligger man under inför, vet vi klassiskt, att det är hit 11. Vanligt ställe att toppa är ett reservhit. Är det inte lite det som vi ibland har tänkt sig den här kvällen, att det kanske ligga under när man kommer till hit 11 och eller förhoppningsvis inte vara mer än 6-7 poäng efter då? Ja, jag tror att han räknar med 6 poäng under, minst, alltså 6 poäng under efter inför hit 11, ja, för att kan toppa. Helst lite exakt 6 poäng och sen därifrån gå och ta hem där på slutet att sina toppåkare har kommit in i matchen och fått i ordning de inställningarna och hela alltet, känner hemma på banan och sen ska de, då är det bara sista 4 hiten är bara toppåkare och då ska de köra hem där. Det ska de göra. Nu ska vi se hur det kommer att se ut här i hit nummer 5 där Robert Johansson och Bjarne Pedersen kör för hemmalaget. För bortalaget Wislav Jago som såg blek ut. Han gjorde ett bra hit igår, sen var det riktigt pannkaka för hans del. Och det såg inget bra ut i hans första hit här ikväll. Och det är en kille som måste ta poäng om VMS ska ha någon chans. Ja, det är alldeles riktigt. Och, man ska också veta att han tog 12 poäng här i grundserien så att han, det gäller något han kommer igång. Skytterbanan också då, Jörgen Zetterberg. En liten svag länk då i bortalaget i afton. I alla fall på förhand. Vi har inte riktigt sett det ännu, men det finns väl anledning att tro att det är på det viset. Halv minut kvar utav 2 minuter i hit 5. Här står Bjarne Pedersen som flög iväg och körde snabbast möjliga varv. Eller banrekord redan i sitt första hit. Nu så ska vi se om han kommer iväg. Det är Pedersen och Johansson. Johansson, han är grym ikväll. Jag tänkte att du tänkte på det. Titta på Robert Johansson. Jag såg hans första hit. Han så laddad ut. Han är en hemmaåkare. Jag tänkte chansen själv. Han har inte så många år kvar. Det kanske han har. Men han har väl funnits. Det är inte många chanser man får vinna SM-guld på att avgöra hemma. Och han ser riktigt laddad ut.
Janne Pedersen i ledningen då. Titta lite grann bakåt vad han har Johansson där för att se att han inte åker ifrån honom för mycket. För det handlar om att åka bra parspeed och är. Jagus är inte ofarlig. Nej, nej, nej. Nu börjar Jagus komma igång. Jag tycker han har fått lite mer och mer. Han närmar sig sakta men säkert. Men Johansson, han åker ju nästan i kapp Pedersen där fram och det ser bergsäkert ut i ledningen. För här kommer de nu och tar kvällens tredje 5-1. Oj, Västervik, ny 5-1. Bjarne Pedersen, Robert Johansson. Stämningen är på topp i Västervik med all rätt. Här har vi starten på Johansson igen som gjorde en bra sådan. Hängde väl med Bjarne Pedersen i första kurvan. Sen kunde de kontrollera det hela. Ja, men det tycker du sa det att man kommer nog förvänta sig jättemycket riktigt tight parspeed. För det är hoppor och slår gärna. Man vill ha lite distans här. Robert Johansson, full start där. Hoppar vi, han var ju före Bjarne. Och så här slutar hitet. 5-1 till Västervik. 22-8 nu. 22-8, vilken ledning efter 5 körda hit och publiken stormtrivs här i Västervik förstås. Inte så konstigt det. Nu går 2 minuter för nästa hit som alltså är hit nummer 6. Nu måste de börja plocka poäng. Drymmel och Crump känns som en stark uppställning mot Iversen och Ullamäck. Både Ullamäck och Iversen körde bra i sina tidigare hit. Ja, framförallt Iversen vilken fart han hade. Men Crumpen här. Vi får nästan hoppas lite på Crumpen för att vi byter match här. Absolut. Här har vi Nils Christian Iversen, en lite stilstudie innan han lämnade på hon inför hit nummer 6. Jason redan framme vid tejpen, samtidigt som de övriga förarna rullar fram. Då ska vi prata med Robert Johansson. Ja du, vad ska man säga Robert? Det går ju från klarhet till klarhet där. Ja, det går bra. Jag börjar på bana 4 idag. En bra start och nu innestart och ja, det lyckades. 5-1. 5 plus 1 har du kört ihop bara. Ja, men det är bara början där förhoppningsvis. Du, vad är det som gör att du helt plötsligt är så här snabb? Jag säger helt plötsligt, för det har inte varit så jämnt. Nej, det är väl att när man väl kommer till ett slutspel och nu som det är en final, liksom, man lägger upp sig något fruktansvärt så ja, det bara går av farten. Ja, det gör det verkligen. Hur tycker du banan är? Jag frågar alla det nästan. Ja, nej, han är tungkörd, men visst. Man måste hålla snurr på bakhjul, annars går det rakt fram. Ja, du har bra fart i cykeln i alla fall. Ja, och det känns bra. Okej, vi får se då hur fortsättningen blir. Robert Johansson. Nils Christian Iversen, här har vi honom då, född 82, matchnitt den här säsongen 8,0, kör i Västervik och i Danmark. Nils Christian Iversen, honom avhandlade vi väldigt mycket igår efter magokomman. Han var ju matförgiftad i England, men har verkligen repat sig. Nu ska vi se om man kan göra någonting åt Jason Crump. Nej, nu var det Crump och Drymmel för hela slanten, men titta nu på insidan, där kommer Iversen. Vad gör Crump för någonting? Han gjorde som oj, titta, nu håller Crump och omkull. Han gjorde som Gollup gjorde hit igår. Tog starten och gled ut alldeles för långt ut och fastnade i tjocka och blev bara omkört där inne. Det där var inte bra. Men det är Drymmel som har ledning i alla fall före Iversen. Det är Drymmel som övertog ledningen där. Det såg ut ett tag som om det skulle bli en dubbelledning för hemmalaget ytterligare en gång. Och Crump fastnar ju i allt sprut. Han kommer ingen vart där bak. Ah, nu har han det tufft här. Och han måste ha en poäng. Han måste ha en poäng. Annars så börjar det här nog rinna ur händerna på BMS Elite. Ska vi se, Iversen fick lite kast där i utgången av startsvängen. Men här kommer Drymmel mot målflagg och vinner hiten. Men det duger ju inte för Vetlanda att Jason Crump. Crump får inte köra på det här viset. Han var ju så bra väg i starten, men så gör han ju bort sig helt i utgången av första svängen. Ja, men det är typ en klockren start. Så otroligt betänkt att nu har han är på här. Titta. Men du vet, sen åkte ju de här två. Det är inte roligt att ligga där bakom. Ja, vet, ibland kan det liknas som jag ligger bakom så här. Jag tror att oxpruten är väldigt tung idag. Och det kan vara lite som att cykla bakom en lastbil när en kille står och öster sam på och du kommer bakom. Alldeles Drymmel vinner i alla fall hitet och räddar upp det någorlunda då. Se till att det blir 3-3. Vi har 25-11 då efter 6 körda hit.
Här har vi Crump in i depån. En mycket, mycket, mycket missnöjd Jason Crump. Han har han klarat av hittills ikväll. En etta bara. Två körde hit och bara en enda inkört poäng. Det funkar inte alls för australiensaren. VM-tvåan alltså bakom Tony Rickardsson i år. Världsmästare förra året. I nästa hit så toppar nu VMS och plockar bort Wislav Jag och så in med norrmannen Rune Holta istället. Och det är väl en bra toppning det. Det är någonting de måste göra nu. Ja, Bosse Wirbrand är ju naturligtvis desperat där nu. Det får inte rinna iväg nu. Nej, det ena är ju att precis, det får inte rinna iväg. Det kan inte alls för sent, men man måste ju få killarna känna att vi är på gång igen. Att vi kan också vinna några hit där. Här hade man ju, jag tyckte att de hade 5-1 in i svängen med Crump och Drymlo. Ja. Jag vet inte om det riktigt tag för... Jag tyckte jag såg efter målgång att Jason slog ut med handen lite. Och det jag kan säga till hans försvar lite grann då, det var Drymlo gick ju fort in i första kurvan, drev ut lite grann och stängde vägen där Crump också kom. Ja, det är möjligt att han låg utanför det. Jag vet inte, vi riktigt såg hur att han blev uttryckt, men jag tyckte inte det såg ut och var så farligt och att han borde kunna hålla spåret lite bättre. Å andra sidan får man ett litet ryck där inne i svängen, man ska förstå det här. Alltså, de åker, det är sånt bättre grejerna och hugger ett tag. Alltså, det är lite grann som att den här sparkar rumpan ibland, alltså, så känns det. Och det skjuter på ordentligt. Ja, det skjuter på framåt och när du hinner få tag i det här och det här bettet ikväll så blir det ju värre än vanligt. Handlar det mycket om mod när det är så här? Att våga, eller vågar alla de här? Alla vågar, men alltså det gäller som Robert så ha fart på bakhjulet. Jag sa för det att ha fart på hojen. Jag tror inte sån här kväll att det spelar inte så stor roll hur motorn är. Alltså, jag brukar säga att den ena har bättre motor än andra. Har man bara sett till vågar ha tillräckligt stort rev bak så den orkar så kommer du kunna åka, det finns fäste någonstans på banan, det är garanterat. Ingen risk att man bara åker runt och slirar i alla fall. Nej du. Ja, ska vi se. Förarna rullar fram. Även Rune Holta då, som tog en liten extra vända. Fick imma på glasögonen och var tvungen att vända upp. Komma tillbaka igen för att få bort den innan start här. Liv Richardson, Rune Holta. Holta in då istället för Jagus i det här hitet. Toppning alltså för Vetlanda-laget. Samtidigt som Bjarne Pedersen och Thomas Tjanovski. Det är inte något lätt motstånd för Holta och Richardson. Den saken är klar. Ska vi se Bjarne från ytterbanan. Intressant. Tuffa tag mellan Tjanovski och Richardson, men Holta tar i starten och Bjarne kommer insidan om Richardson som han gick inte vinna nu kampen med Tjanovski. Men kan han runda Pedersen här? Ja! Titta på Richardson! Ja, det var härligt gjort av Richardson. Ja, nu ska vi se om Pedersen kan göra någonting där bak i geggamojan som kommer mot honom. Han ändå fick han ju dörren öppen där när Tjanovski tryckte iväg Richardson i första svängen. Och Tjanovski ställer upp nu. Richardson får chans att kanske få honom på kroken. Han ser bra ut, Richardson. Ja, verkligen. Han hade lite oflytt i starten här med Tjanovski. Nu måste Richardson prova ett annat spår här sista svängen. Måste chansa lite grann. Holta åker fort för Vetlanda, det behöver de. 4-2, överläge för Vetlanda-laget i det här hitet som nu flaggas av med Holta som segrar för Tjanovski och Richardson. Bjarne Pedersen nollar för första gången i finalkörningen. Överraskande, men det är svårt för ytterbanan att hinna fram för Pedersen gjorde en bra start. Men det räckte inte i alla fall. 27-15 har vi för Västervik. 7 körda hit. Vi ska lämna härifrån en liten stund. Ljunghjälden är strax tillbaka, men nu är det klart. Välkomna tillbaka. Västervik och Ljunghjälden fortfarande med SM-final 2 i Speedway. Stor ledning för hemmalaget 27-15 och i det här läget 10 poängs övertag när det gäller SM-buckland. Nytt publikrekord denna afton i Västervik och Ljunghjälden. 7264 åskådare. Jag tror det faktiskt var fler. Ja, det ser ut att vara fler, men arenan är ju inte världens största arena. Alltså, banan är 296 meter lång. Det är tajt. Det går inte in så mycket mer. Som du säger, det är lite platt utanför också, men det är trångt. Ja, och det är dessutom nytt publikrekord. Ja, det är härligt. Ja, det är det verkligen. Man ska vara på en SM-final och när man har chans att vinna guld på hemmaplan. Absolut, och dessutom i en match som har blivit en och en halv timme sen på grund av regnet.
Två minuter för hit nummer 8 är igång. Förarna på väg in. Här kommer Thomas H. Jonasson in. Och han kör istället för Aspegren. Aspegren som inte får åka mycket här ikväll, utan Jonasson istället då. Ulla Mäck och Iversen för hemmalaget och Rune Holta och Johansson, Jonasson för VMS Elite. Holta har ju han kört kanon de hitarna har varit inne och det finns väl anledning att tro att han fortsätter med det. Nu har han ett litet annat spår i det här hitet, nämligen yttern. Och får se hur han bemästrar det. Bjarne Pedersen blev ju sist från ytterspåret sist när han var ute här, så att det är inte helt lätt. Ja, man ska veta det här. Det som är svårt då är att stå på yttern i Västervik. Där banan är väldigt bred, utan du står väldigt långt ut från innerkanten. Det innebär, men det är också banan ganska kort, det är inte så långt fram till svängen. Så att om du inte då hinner komma in framför de andra killarna så är det lätt att ibland kan man till och med tycka att han är först han på ytten. Men han är bara först jämsidigt, så kommer de andra axel i axel och ger lite skjuts utåt. Helt plötsligt så är det långt ut, alla passerar på insidan. Rune Holta återigen en liten extra runda för att bli av med imman på glasögonen då. Denna kyliga afton i Västervik. Rejält med regn innan start. Har svalkat av oss rejält, men nu är det SM-final för fullt. SM-final 2. 27-15 ledning för hemmalaget när vi nu ska släppa iväg hit nummer 8. Ah, Holta är bra. Holta är riktigt bra, men räcker det där ute? Nej, det gör det. Han kommer för långt ut. Det. Holta kommer för långt ut. Nu dyker han på insidan av Iversen. Tar sig upp på andra plats, men driver ut lite grann. Iversen kan komma tillbaka. Tuff kamp mellan Iversen och Holta. Iversen ger Holta en liten smäll där och Holta får åka lång väg. Men nu tar han full fart in i nästa sväng. Holta ger inte upp. Nej, nu vet han att det här är ju vinnande för kvinnan. Det gäller 1-5 i baken här och det är matchen. Det är som över. Han försöker göra att han träffar nästa bakhjulet. Han chansar Holta vilt där ute nu. På det tredje varvet, strax sista varvet, han måste upp en placering Holta, minst. Han åker fort Holta, men han drabbades precis som det jag sa. Han vann starten, han tror han var först in, långt före Iversen in i svängen. Här kommer Holta nu innanför Iversen, kommer han att greja den? Nej. 5-1. 5-1. Till Västervik, Sebastian Ullameck, Nils Christian Iversen. Vad var det jag såg? Ja, fantastiskt. Ullameck och Iversen, jag lyssnar inte på spiken här. Det talas om banekord igen, jag vet inte om det stämde. Men det går fort för dem i alla fall. Ullameck hittar perfekt rätt i det här hitet. Och vilken kamp han med Iversen och Holta. Vilken kamp när Iversen Holtes. Holta i vit. Iversen i röd. Han håller på nästan på att lägga sig det där. In med benet, styr upp lite grann på helt fel ställe. Mycket svårt gjort. Och så får han otrolig sprut på sig. Skaka på huvudet där Holta. Han ser ju att det bara stannar. Men så man åker, ni ska förstå. Det här är inte lätt att hänga med som han gör här. Och han byter ju spår hit och dit och ställer upp cykeln. Och ändå så har han hängt på honom ända in i mål. Ja, vilken krigare han är Holta. Trots att det bara blir en poäng hit så hyllar vi honom här lite grann. Men Ullameck och Iversen. Iversen gav vi tillbaka. Och grejen var att Holta försökte skrämma Iversen lite grann. Tränga sig in framför och få honom att lyfta av och göra bort lite grann, men dansken bet ifrån. Ja, vi skulle vilja se lite en repris på den här startsvängen på det där hitet. För att Holta hade en mycket bra sväng, men ska vi se, kolla på ytten Holta. Men titta också på längst hit på innen blå. Holta ser ut att ha en väldigt, väldigt bra start. Han glider in här, lite för bråttom in. Där får han ett kast och så fortsätter rakt fram lite grann och då kommer han innanför. Och sen har vi sett också att Ullameck hade glidit ut lite grann. Precis det man ska göra. Sebastian Ullameck, a heat win, a very good one. Yeah, very good one. Yeah, exactly. I now changed the gating place because I've been twice in a gate outside gate. Now a gate one is so good gate. Have I think advantage tonight. I got gating and keeping going. You know, I a little bit moved and outside and a little bit making room for my team partner. Is it so good? You know, I think I'm doing two more races the same. You're very close to the gold medal now in Sweden. Yeah, maybe two more my races be great. Winning races. Sebastian Ullameck. Yeah, thank you. Thank you.
rätt. Bastian Ullamek som säger att det är spår 1 som gäller. Ja, men han gjorde ju det. Jag pratade med Spiroskolan igår. Att är du med i starten på innen och tittar ut lite grann, ser inte i motståndaren. Glid lätt ut lite lätt in utgången på svängen. Och det var ju precis där Holte var på väg. Och i och för sig så ryckte du till som du sa för Holte mitt i början på ingången på svängen. Men även Ullamek låg i hans tänkta spår. Så